När man ska ut och ismeta så ska man ju ha med sig saker. Och inte vilka saker som helst, utan bra saker. Så nu ska jag ta och visa er vad jag har med mig för utrustning när jag ska ut och ismeta. Och om ni vill se fler sådana här videor när vi går igenom vår utrustning och dylikt, så tar ni och gillar det här klippet så vet vi det, och skriv i kommentarerna vad vi ska gå igenom för något nästa gång, vad ni är intresserade av. Just nu så är vi mitt ute på en småländsk sjö, och som ni ser så är det liksom inga hus runt den här sjön. Det är långt till sjukhuset, så det viktigaste av allt är egentligen att ha med sig såna här isdubbar. Och de funkar så här, man bara sliter i dem när man trillar i, så bara köttar man sig upp för isen. Men det hoppas vi inte ska hända. Det har faktiskt aldrig hänt mig, men man ska alltid ha dem på sig. Nu ska vi gå över till vad jag faktiskt har med mig i min pulka här. Och vi håller kvar vid säkerhetstemat här. Jag har med mig en sån här livlina som kan vara väldigt bra. Om man är två på isen och den ena trillar i, då tar man en sån här livlina, så kan man slita ut någon grej här och så blir det ett rep typ. Så kastar man den till den andra, så kan han liksom hålla det i, så kan man dra upp polan liksom. Så en sån här livlina, den här är typ från Biltema eller någonting. Det liksom spelar ingen roll riktigt vad det är. Och sen, för att komma igenom isen så behöver man en sån här isborr. Och när man ismetar då gädda så vill man ha ett rätt stort isborr. Det här är 200 mm i bredd. Och man ska minst ha 200 mm när man ska ismeta gädda. Och när man ska borra hål så är det faktiskt väldigt mycket teknik i just hur man borrar. Många tror liksom att man måste vara stark och sådär, men det är en myt. Det gäller att ha rätt teknik, lägga tyngden på. Sen är det bara kötta. Jag har gjort det här i många år, så jag har liksom lärt mig. Men så. Som ni ser här nu, när jag drar upp isen så blir man helt dyngsur om benen och fötterna. Så ett hett tips är att ha stövlar, inte kängor, utan riktiga såna här vinterstövlar, ett par vattentäta byxor och en bra jacka. För när man fryser när man isfiskar, det funkar inte. Du måste ha riktigt bra kläder. Och just nu så är det typ snöstorm, och då är det väldigt bra att ha en sån här flisfodrad mössa och såna här vantar för att man ska hålla värmen. Sen om det fäller mycket och man ska handskas med fisk, man ska beta om spöna, man ska isa hål och så vidare, så blir man blöt om händerna. Då ska man ha med sig flera par handskar, så kan man byta ut dem under dagen och ta fram torra liksom. För annars blir man typ som en isbit efter ett tag. Och nu ska vi gå in på vad jag faktiskt kör med för ismetespön och rulle, lina och krokar. Jag kör med såna här spön ifrån Abu Garcia. Ett helt vanligt ismetespö egentligen. De är väl typ runt 1 meter långa. Och jag har med mig 7 stycken ut på isen. Och sen brukar jag sätta ut 6 stycken och ha ett i reserv om det skulle hända något med spöet. Så är det bra. Rullen som jag kör med är en helt vanlig sån här lågprofilsrulle. Spelar inte jättestor roll vad det är för märke eller vilken rulle man kör med. Den ska bara göra sitt jobb liksom. Som vanligt så är det väldigt viktigt att ha bromsen i botten så man kan nita gris direkt när man kommer fram till hålet. Linan som jag kör med, det är en 0,40 nylonlina. Man vill ha en ganska tjock lina för att linan kan skavas mot iskanten och ta väldigt mycket stryk. Och nylonlina är väldigt mycket mer stryktåligare än flätlina. Därför kör jag med nylonlina på ismete. Flätlina, det liksom skaver mot vassa iskanten direkt och går den av liksom. Och flätlina, den suger åt sig massa vatten om det är minusgrader och liksom fryser hela rullen, och den blir skör och den kan gå av och liksom, nej, den passar inte riktigt på isfisket, utan det är gamla hedliga nylon som gäller. Och eftersom det här är mitt extra spö så har jag en tafs här med 2 såna här trekrokar på. Vanligtvis brukar jag ha en trekrok i storlek 4, men på det här extra spöet så har jag 2 storlek 4 till när vi kör riktigt stora betsfiskar, som vi faktiskt gör ibland. Så då brukar jag ta det här spöet och ha ett annat som reservspö. Tafsen har jag faktiskt knutit själv med sån här 0,40 helt vanlig stålvajer som man kan köpa på de flesta butiker. Och sen har jag faktiskt knutit på krokarna med en sån här specialknut. Jag vet inte exakt namnet på det, men det är väldigt smidig att göra. Sen vidare upp mot linan här så har jag ett vajerlås, och sen har man ett lekande här om gäddan brottas med en lite och vill snurra så att man inte tvinnar sönder linan. Sen har vi en sån här lyspärla för att skydda knuten här. Man har ju ett blysänke som kan åka rätt så mycket upp och ner här. Och om du inte har en pärla där så ligger den och liksom slår mot knuten så här, och då går linan av till slut. Så den här pärlan ser inte mycket ut för världen, men den är jätteviktig. Vikten här,
Det är en lite specialare som ni ser. Det är ett kulbly i 12 gram tror jag. Men jag vill inte riktigt ha 12 gram så jag har skalat av lite här. Så den är ungefär 8 gram tror jag. Men mellan 8 och 12 är lagom att köra. Om man inte har gigantiska betesfiskar då kan man kliva upp på ett 18-20 nästan. Då går vi över på ismeterpulkan här då. Och det är egentligen inga konstigheter. Det är ingen så här speciell pulka eller någonting. Men det viktiga är att den är väldigt bred. För att om den är för smal och det är snö ute då blir den jätteostabil. Och om man har mycket packning på så kan det så här välta och trilla av saker. Så en sån här bred, stabil pulka, det är att rekommendera. Jag har ju faktiskt pimpat upp min pulka här med ett Monkey with a Rod sticker som gör det lite extra personlig och lite snabbare på isen. Så Tobbe han får ju akta sig för att min pulka glider ju bäst. Då går vi över på spöhållaren här. Och det här är faktiskt en liten specialare. Det är en hemmagjord spöhållare, en väldigt bra konstruktion. Men de görs inte längre så ni kan tyvärr inte köpa likadana. Om ni inte vill ut i snickarbo och svetsa lite för då kan ni göra en liknande. Sen har jag satt på ett klistermärke här också för att jag vill inte blanda ihop mina med Tobbes. Vi har likadana i samma färg liksom. För att den här ska vara lättare att plocka ihop och ta mindre plats i pulkan så kan man dela på den så här. Så det är liksom en tvådelad konstruktion som är jättesmidig. Så man bara gör så, sen när man packar ner den så bara gör man så tar den inte alls lika mycket plats. Och om det är snö på isen så liksom kommer spöet upp en bit. Och det kommer inte massa snö på spöet och vatten och blött som kan frysa. Så här hänger spöet upp i luften liksom, det är riktigt bra. Vippan som jag använder, det är också en liten specialare faktiskt. Det är en kille som heter Joakim Glans som har gjort de här åt mig. Vad som är bra med de här, det är att de är gjorda i sån där makrolonmaterial. Så man kan liksom böja hur som helst så här. Man kan böja dem åt vilket håll du vill. Alltså, man kan lägga dem så här i 3 dagar liksom. Och de kommer ändå återfå sin raka form. Många har såna här rensband och de har ju minnen. Så om man råkar böja dem så här eller de ligger typ snett i pulkan, då så blir de krokiga och dåliga. Jag har faktiskt till och med en sån här rensbandvippa som jag har byggt själv. Då kan jag demonstrera här då hur det blir. Det blir så här om man typ råkar böja den så bara, aha. Sån här vippa vill man inte ha liksom. Visst går böja tillbaka men det här materialet, alltså jag kommer kunna ha de här vipporna hela livet typ. De är så grymt bra. Och sen för att spicea upp det lite så man ska höra fällen så har jag en sån här dubbelbjällra på. Så är bara att klippa på här. Så, hör man fällen. Ja, man hör. Jag tror vi tar bort den här för den pinglar så mycket i era öron annars. Då kommer ni få mardrömmar om fäll. Bollen här, det är en pingisboll för barn, 55 mm, lackad i orange fluorescerande stark färg så man ska se den från långt håll även om det är snö eller blankis på isen. Och sen har vi en klämma här fram som man kan klämma fast linan i. En sån här skotteklämma som man använder till trolling bland annat. Klämman här framme är faktiskt lite modifierad också. Den är avsågad och sen är den slipad i en backe här så den ska vara lite lättare och mjukare att lösa ut. För det är ändå gäddfiske vi pysslar med, eller hur? Och det här är lite specialare jag har gjort här. 2 buntband bara. Det ser inte så jättefancy ut, men det fyller sin funktion. Det funkar bra. Så då har jag satt upp ställningen här, vippan är i. Då är det bara att köra i spöet här och mäta upp djup och allt det där, men det är inte det vi ska göra nu. Utan jag ska bara demonstrera hur själva hållaren och utrustningen fungerar. Så är det bara att koppla på linan här. Sätter man den längst ut i klämman, spänner man ner lite så här så att det sträcker upp. Och sen när gäddan hugger så blir det så här. Då drar den ut så här, så bang, så blir det fäll. Så hör man de där pinglarna. Ja, det är fäll, då springer man. Den liksom ställer sig nästan rakt upp och då verkligen ser man, ja där är fäll. Det blir tydligt och bra på långt håll. När man ismetar gädda så är det ju viktigt att ha betesfisk, för utan betesfisk då går det inte meta. Så jag har en sån här betesfiskhink som är som 2 hinkar igen kan man säga. Fast den inre hinken är liksom som ett nät som man kan lyfta upp så här ur den andra hinken. Men tyvärr kan inte jag demonstrera det för att det är alldeles för kallt ute. Det har liksom frusit fast hela den här. Så ni får nöja med att det är en betesfiskhink. Sen finns det lite småplock och verktyg som är viktiga att ha med sig. Och de brukar jag ha på mig i fickorna så här på byxorna så man alltid har med sig dem fram till fällen. Så då börjar vi i den ena fickan här. Se vad som finns här. Det är en sån här hookout som är väldigt bra om gäddorna kanske har tagit lite längre in. Man behöver en lång sån här. Då är det smidigt att bara ta den här och kroka av den. Sen är jag alltid med en sån här liten tång också. Det är lite smidigare om den liksom bara är krokad i mungipan. Eller om man ska göra något med en fjäderring. Då går vi över på den andra fickan. Och då har jag en sån här Monkey powercutter med mig. Om gäddan skulle ha typ fått igenom kroken genom gälen så här. Eller du lyckas få en 3-krok i fingret.
Då är det bara att klippa av kroken med den här och sen en man räddad, eller gäddan då. Det beror på vem som fastnar på kroken. Och sen är alltid en våg i fickan också. Det är en sån här liten våg så den är väldigt smidig att ha i fickan. Egentligen behöver man inte ha den i fickan. Men när det är många minusgrader ute så är det väldigt bra att ha en våg med ett batteri nära kroppen så den inte blir så kall. För då kan den så här helt plötsligt sluta fungera om man skulle ha det för kallt. Sen har jag med mig den klassiska Ikea-pösen och ha som vågsäck. Den hänger alltid med ut på storgäddfisket så man kan väga gäddorna i. Sen har jag med mig en sån här låda med lite extra krokar, lite tafsmaterial, sänken, lite viktiga saker liksom. Men ja, jag funderar på om ni ens ska titta här i för det är lite kaos just nu. Så jag tror vi tar och stänger där va. Vid ismete så kan det också bli väldigt långa döperioder. Och vad som är skönt att ha då, det är en sån här stol. Och förr då har jag alltid haft en sån här, du vet, brassestol man har på stranden när man badar. Men alltså jag har knäckt typ 4-5 sådana. Jag blir så trött på dem. Så nu har jag köpt mig en sån här riktigt bra stol, en karpmeterstol. Och den här hoppas jag inte kunna knäcka nu då. Jag hoppas kunna ha den i några år i alla fall. Det är riktigt skönt när man sitter och väntar på fäll så här. Ta lite kaffe, fika lite och bara sätta sig i sån här god stol och bara chilla sönder. Sen brukar jag ha med mig varm mat också. Det är riktigt gött på vintern att värma upp kroppen lite. Med lite soppa eller typ, ja, man kan ha med sig stormkök och laga typ vad man vill egentligen. Nu har vi ju inte all den här utrustningen i våran webbshop kanalgratis.se för det är mycket som är hemmagjort och sådär, det är liksom lite specialgrejer. Men vi har ju lite grejer, vi har de här tängerna, vi har mössa, vi har kläder och lite andra grejer, så om ni behöver sånt så klickar ni in där och kikar ut er egen utrustning. Ifall ni skulle ha några frågor, glöm inte skriv dem i kommentarsfältet så ska jag försöka svara på så många jag kan. Glöm inte likea klippet. Subscriba på YouTube-kanalen, följ oss på Instagram, Facebook, vart ni än vill. Så får ni ha det så bra allihopa. Tja!